Rags, Noralf Bräcken, 6 Abovolo, Paul Viel, nummer 7 Tossaut, Heinz Wevering och nummer 8 Bahama i sulken Jean-Pierre Dubois. Och här kommer de då med cirka 100 meter kvar till start. De är iväg invändigt ett Houston Lauco på utsidan. Försöker nummer 2 Bolet Sigor. Där bakom har vi 3 Copiad. Långt utifrån kommer 8 Bahama. Men det är nummer 1 Houston Lauco som håller täten här i mitten av den första svängen. 2 Bolet Sigor är på utsidan. Fram där bakom nummer 3 Copiad. Bakom Copiad där har vi nummer 4 Pineship. Ut för angrepp här per omgående nummer 3 Copiad. Nummer 3 Copiad forceras till ledningen här, övertar täten efter ett halvvarv som är öppnat på 1.10. Får här på utsidan nummer 4 Pineship. De båda stora är sida vid sida här när de går ut på slutrundan. Nummer 3 Copiad leder. 4 Pineship är på utsidan. 1 Houston Lauco följer som tredje. Därefter nummer 8 Bahama. Tempot är högt uppskruvat här när de ska ut på den sista bort till långsidan med nummer 3 Copiad i ledningen. Nummer 4 Pineship är utvändigt. De lämnar de andra. De kommer här upp mot första 1000. 3 Copiad, 4 Pineship. Sida vid sida strider de. Varvet är öppnat på 1.10. Halvvarvet till mål nu i elitloppet. 3 Copiad under stenhård press utav nummer 4 Pineship som har huvudet före här inne i slutsvängen. Men fortfarande är det kamp mellan de båda. Långt, långt där bakom tar nummer 6 Abovolo upp jakten. De kommer här då i utgången av den sista svängen alltjämt sida vid sida. Nummer 3 Copiad och nummer 4 Pineship. Nummer 3 Copiad, 4 Pineship är på utsidan. Enorm spänning här. 3 Copiad, 4 Pineship. Copiad har greppet mitt på upploppet. Följd av nummer 4 Pineship. De båda strider här. Pineship galopperar. Och elitloppsegen till Värmland. Till Erik Berglöf. Till Copiad.